Då ska vi köra en övning för baksida axlar. Omvända flyers kan det kallas. Jag kommer även göra isärdrag. Så det här är en övning som kommer kräva dels extra belastning och även alternativ då med gummiband. Så man tar då bara en kasse man har fyllt med vattenflaskor eller annat, eller stenar om man har hittat det. Sen ställer man sig lite framåtlutad och så lyfter man armen rakt ut. För att få jobba med bakre delen av axlarna. Och här kan man också använda sig av en annan övning med gummiband som kallas bara, jag tror, ja, isärdrag kallar jag den. Tar man gummiband och drar isär. Och det här går ju att använda till övningar, visar också att man ställer sig på gummibandet och drar uppåt. Så det är övning, och det här kan man givetvis använda sig av både gummibandet och en belastning då till exempel nära väskan. Jag tror den här väskan är för tung för att jag ska kunna kan testa för att illustrera med båda. Nej, det går inte, det är för tungt. Men där har ni i alla fall tre alternativ till att köra baksida axlar.